andra för gardiner, för de klarar inte av solljuset som tränger sig in genom rutan. Klockan ringer snart, har inte somnat än, men propa vanet vill hon klara sig utan. Hon har tagit fler tabletter än hon egentligen får, men kroppen känner inte av dem längre. När hon inte somnar, hon växer paniken fram, och det mörklar i det rummet känns bara tyngre och tyngre. Blir jag med stress och panik av att vara framgångsrik?